الصلاة والسلام على رسول الله وعليه وصحبه وتعالى محسن يوم الدين. بفوتشت إن شاء الله ورا الإخوان ما فقه وفي آر يفوت فلاندي طهارة وبيسكبرات إن شاء الله يفروند فو بكر خيات عينت بيسكبرات فرون بلوغ المرام دا بيسكبرات ديفي بهافر إن شاء الله وسطوا في أكسو يفرون الوجيز يفقه. Och anledningen till att jag valde de här två böckerna är för att de ligger på olika sätt. Så att jag tycker till exempel att efter att vi pratar om hushåll och så vidare, så pratar vi om olika najasa, det vill säga orenheter. Och sen pratar vi om adab, etik för det här med att till exempel man utför sina behov och går toaletten och sånt. Och sen tänker jag att sen pratar vi fritt fram med wadu och så vidare, zaklakhal. Så pratar vi om wadu och så vidare. Så, och det är anledningen till att jag valde dessa två böcker. Sheikhen här i Bulugh al-Maram, han tar inte upp på samma sätt som den andra sheikhen som är i wajiz. Jag tycker det är bättre satt, uppsatt i wajiz. Så inshallah, sist vi pratade om vatten. Om vatten. Och idag ska vi prata om hushåll. Skålar. Till exempel skinskålar, träskålar, allt sånt. Varför pratar vi egentligen, om man tänker efter, varför pratar vi om hushåll och om skålar och såna här grejer efter vatten? Det kanske låter konstigt att vad har vi med det här att göra, att vi ska prata om det här innan wudu och så vidare. För att de lärda säger, yani, anledningen till att vi pratar om vatten, det var för att ett måste för att rena sig och för att utföra salat, det är wadu. Det är att göra wadu. Och ett måste för att göra wadu, det är att använda vatten. Om inte det finns vatten, såklart det finns annat sätt. Det är då att man använder tayammum. Man använder sand och så vidare. Men i alla fall, det är något fel på det här, va? Ett måste. Ja. Ett måste för wadu, det är vatten. Och ett måste för att ha vatten, det är att man ska lära sig också om det man lägger vattnet i. För att när du använder vattnet, så använder du skål eller så använder du någonting för att lägga vattnet i det. Och det är därför vi ska prata om vad är det som är tillåtet att ha vattnet i, och vad är det som inte är tillåtet att lägga det här vattnet i. Av sorts liksom, och även om det är hushåll eller skålar eller så vidare. Så därför är det väldigt viktigt. Så inshallah, kom ihåg profeten sallallahu alaihi wasallams hadith: den som Allah subhanahu wa ta'ala vill ha gott med honom, han ger honom förståelse i religionen. Man gör det Allah bi khayran yufaqihu fi din. Han ger honom förståelse i religionen. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allah lahu bihi tariqan ila al-jannah. Den som söker en väg för att lära sig en kunskap om Allah subhanahu wa ta'alas religion, kommer Allah subhanahu wa ta'ala på grund av det här sökandet som han, vägen han gick för att söka kunskap, Allah ska underlätta för honom en väg till paradiset. Så detta är en stor sak som vi behöver allihopa. Så må Allah subhanahu wa ta'ala ge oss förståelse i religionen och gör att vi är av dem som Allah skänker dem deras, Allah skänker dem hans den kunskapen som de behöver och mer. Varför? För att Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: wattaqu Allah wa yuallimukum Allah. Frukta Allah, så Allah subhanahu wa ta'ala lär er. Så det här är en stor sak. Allah subhanahu wa ta'alas religion är ett ljus. Är ett ljus. Och ju mer vi försöker att frukta Allah subhanahu wa ta'ala, ju mer Allah subhanahu wa ta'ala kommer att öppna för oss och lär oss och lär oss och ge oss mer och mer och mer och mer. Det är därför det är väldigt viktigt att förstå det här. Så inshallah vi säger Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta ja'al hazna idha shi'ta sahla. Den här boken som heter Bulugh al-Maram, egentligen det är 400 plus hadiser. 400 plus. Som man pratar om hela fiqh i. Och de här 400 någonting hadither, egentligen man ska kunna dem i huvudet. Man ska kunna dem utan till. Så egentligen, det finns en metn, det är en liten bok som innehåller alla hadither. 400 plus hadither, och man ska kunna dem utan till. Och det är väldigt, om man vill så är det väldigt bra. Han säger, Babul Aniya, kapitlet hushåll.
Okej, okay? Vi pratade om vatten innan. Nu pratar han om skålar och så vidare i hushållet. Han säger: عن حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حذيفة بن اليمان لدنا صحابي som vi vet han hade profeten Muhammad صلى الله عليه وسلم lärde honom, han gav honom kunskap som ingen annan sahabi fick förutom honom, och det var att han fick kännedom om vem var det som var hycklare bland de som var i profetens tid. Hudhayfa radiyallahu anhu var den som visste vem hycklarna var. Så Hudhayfa radiyallahu anhu är en stor känd sahabi. Han återberättar, eller återgav, att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa: "La tashrabu fi aniyati adh-dhahab wal-fidda wa la ta'kulu fi sihafiha fa innaha lahum fi ad-dunya wa lana fi al-akhirah." Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han sa: "Ni ska inte dricka i skålar eller hushåll som är av guld eller silver. Dessa är för dem i dunya och för oss i akhira." För dem vilka? För kuffar. Och för oss vad? I akhira. På efter i Jannah inshallah. Vad är anledningen till att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger den här hadithen? Det är för att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han förbjuder oss att använda guld och silver i våran hushåll. Varför? För att det är anledning till kibr, anledning till högmod, anledning till högmod. Och detta gör att människor ser sig över varandra. Som vi vet att det finns kungar och så vidare som använder guld och silver i deras mat och så vidare. Men profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har lärt oss muslimer att vara till sökandet efter livet mer än att vi är här som våran boplats. Därför profet sallallahu alaihi wasallam sa: "Var i livet som en främling eller som en resande." Så därför är det väldigt viktigt att vi ska veta att när det gäller hushåll, skålar eller vad som helst, muggar som är guld eller silver, tallrikar, skedar, vad som helst, man ska inte använda det i någonting som muslim. Så detta är viktigt att förstå. Till exempel att man ska inte säga: "Oh, jag har en sån här silverdunk som jag använder för wudu till exempel." Det är haram att använda det här. Och detta är anledningen till att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nämner den här hadisen. Och de lärda säger en del av den här hadisen, det är då Allah subhanahu wa ta'ala säger till kuffar på domedagen: "Adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha." Allah kommer subhanahu wa ta'ala säger till dem icke-troendena: "Ni har liksom använt, ni har spillat bort det som är gott i livet. Ni har gjort allting, yani. Ni har drickit vin, ni har haft relationer som ni vill, ni har använt guld och silver för att äta och dricka, så ni har ingenting här att göra på den dagen som man behöver verkligen ha det bra, och det är i domedagen. När profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger i hadisen "fa innaha lahum fi ad-dunya", den är till dem i dunya, detta betyder inte att det är tillåtet för dem att använda det. Utan profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger till oss deras fall. I dunya de använder det. Det är för dem i dunya. Betyder inte att någon ska säga till mig: "Ah, det är tillåtet för kuffar att använda det, men inte för oss som muslimer." Nej. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han säger: "Fa innaha lahum fi dunya", det betyder att det är för dem, de gör det i dunya. De använder det i dunya. Inte att profeten sallallahu alaihi wasallam förstärker deras handling. Jag vill gå jättesnabbt så att vi hinner inshallah, så nästa gång vi börjar med wudu. Andra hadisen an Umm Salamah radiyallahu ta'ala anha qalat: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يشرب في إناء الفضة إنما يجرجر في بطنه نارا. وذنا حديث نبارة فشتركا لتدن فشتا أت أم سلم رضي الله عنها هنا أرين أف بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم سفريوا سن بيفيت هون رضي الله عنها سير أت بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم سو دن سم دريكر إي سكولار سم أر أف سيلفر eller guld såklart, men hon nämner bara silver i hadisen. Hon säger denna personen, det som han yujarjir i arabiska språket, det betyder det ljudet som händer när man dricker vattnet. Det här ljudet som kan hända när du dricker, på arabiska det är yujarjir. Det betyder att den som dricker i skålar av silver, det som han liksom för ner och drar in till sig elden, wal-iyadu billah, i hans mage.
Så därför det är väldigt förbjud. De lärde sig från den hadisen eftersom hon nämner Ummu Salama radiyallahu anha. Eftersom hon nämner silver, så för guld det är ännu värre. För guld det är ännu värre. Varför? För att guld är mer värdefull än silver. Så såklart det är också mer liksom det kan hända mer lättare att man blir fäst vid dunia och man känner sig mer högmod än att en person som har silver att man använder det som är guld. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vi går snabbt inshallah, han säger an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, det återberättas från Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Ibn Abbas är son till vem? Till profeten Muhammad alaihi sallallahu alaihi wasallam. Han är son till profetens farbror alaihi sallallahu alaihi wasallam. Och det är han som profeten gjorde dua till honom. Vad sa profeten? Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil wa arzuqhu al-amal bil Qur'an. Subhanallah. Profeten gjorde dua till den här unga mannen. När profeten sallallahu alaihi wasallam dog, det återberättas han var bara ungefär vid sin 9 års ålder. 9 år. Men han blev habrul umma. Det betyder han var den som var en av de kunnigaste sahaba i tafsir i Koran speciellt. Varför? Det var efter profetens dua till honom. Vad sa profeten? Vad gjorde han dua till honom? Och Allah gör honom rik? Och Allah gör honom många fruar, många barn? Nej. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, och Allah ger honom förståelse i religionen. Och ger honom förståelse i din bok. Och gör att han handlar efter den. Så därför subhanallah, han blev en av de sahaba som är mest kända för tafsir, att han förklarade Koranen. Och han var en av de kunnigaste sahaba också. Och detta var profeten sallallahu alaihi wasallam. När han gör dua så här, han vill påpeka till oss hur viktigt det är med kunskap. Alayhi sallallahu alaihi wasallam. Må Allah ge oss förståelse i religionen och ge oss förståelse i hans bok och göra att vi följer den. Han säger radiyallahu anhu wa arda, idha dubiga al-ihab faqad tahur. Nu profeten sallallahu alaihi wasallam, han pratar om en annan sak som man använder även för vatten. Och det är vad? Skinn. Och det är skinn. Ni vet förr i tiden, de använde skinn för vad? De hade såna här djurens skinn. Så gjorde de det som kallas på svenska, jag heter det, garva, härda. När man härda skinnet. Det betyder att man gör att man torkar skinnet och sen man lägger några ämnen så det här skinnet blir användbart, som ni kanske har sett på filmer och så, att de tar en sån här skinngrej och de dricker ifrån den, eller hur? Av en get eller vad som helst. Så detta är viktigt också att lära sig eftersom man använder det i vatten, för det är efter vatten vi pratar nu. Vi pratar om vatten, nu ska vi prata om det här skinnet. Så profet sallallahu alaihi wasallam säger, det återberättas av Ibn Abbas, att profet sallallahu alaihi wasallam säger, idha dubiga al-ihab faqad tahur. Profet sallallahu alaihi wasallam säger, om ni härda skinnet så är den användbar. Om ni härda den så är den tahir, så är den ren. Ni kan ni säga till mig, vad menar du med det? Jag säger till er, det här kommer ni förstå i kommande hadiserna, för det är många hadiser som handlar om det här. Vi kan ta nästa hadis också, så nästa, och så pratar vi om dem samtidigt. Och det återberättas från Salama ibn al-Muhaybiq radiyallahu ta'ala anhu, att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger, dibagu juludil maytati tahuruha. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, om ett dött djur, nu säger jag hadisen i betydelse av vad profeten säger. Jag sitter inte och säger exakta tolkningen i svenska, utan jag säger bara så att ni förstår vad profeten sallallahu alaihi wasallam menar med det hadisen som han sa. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, om man härdar ett skinn av ett dött djur, så blir det här skinnet tahir. Det blir användbart. Okej? Okay? Och jag vet att det finns många åsikter mellan Ahnaf och Hanabila och så vidare. Men vi ska prata om det starkaste bara, inshallah. Så inte jag som blir arg på oss. Inshallah. Och an Maymuna radiyallahu ta'ala anha qalat, marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bishatin yajurrunaha faqal law akhadhtum ihabaha. Profeten sallallahu alaihi wasallam, Maymuna radiyallahu anha, hon återgav att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gick förbi ett folk som drog efter sig en get, en tjat. Och tjat i arabiska språket, det betyder, det kan vara lamm och det kan vara get. Man säger tjat.
Så sha i arabiska språket, man använder det till lammen och till geten. Men om det är ett djur som har ull, så säger man på arabiska ba'n. Det betyder lamm, för att den har ull. Om det är ett djur som har hår, så säger man ma'iz. På arabiska språket, man säger ma'iz för att den har hår. Och man säger da'n för att den har ull. Men tillsammans, alla de kallas fushah. Fushah. Det är därför de lärde säger Tallahi marraziyatu faqdu malin wala shatin tamutu wala ba'iru. Han säger, yani vid Allah, det verkliga katastrofet, det är inte att man förlorar pengar. Wala shatin tamut, och inte att man förlorar av sina boskap lam eller getter, ha? Wala ba'iru, eller av de stora djuren som är kamelen, walakin ar-raziyyah faqdu fadhin, men det verkliga katastrofen, det är att en man som har en betydelse dör, yamutu bi mawtihi khalqun kathir. Många dör på grund av hans död. Den här personen. Varför? För att det finns i umman alltid folk som kommer ha betydelse för allmänheten. Och deras död kommer att ha betydelse för många. Det är därför när Sheikh Muhammad ibn al-Utsaymin rahimahullah dog, var så hans elever tufiya till amalu ba'da Muhammad. För att de tog mycket kunskap ifrån honom. De lärde sig mycket från honom. Så när han dog, så sa de våra mål som vi hade har dött efter Muhammed. Men såklart, det är inte så att de slutar lära sig. De lär sig också. Men de menar yani, så som vi ville komma, ny typ, man måste starta om med en ny sheikh. Förstår ni? Så detta var betyder. Så inshallah, sheikh, det här är jätteviktigt. Arabiska språket, mina kära bröder, det är inte bara för araber eller inte araber. Nej, det är islamens religionens språk. Religionens språk. Så det är jätteviktigt att lära sig den. Varför? För att det är en av nyckelsakerna till islam. Till att lära sig islam. En av nyckeln till att lära sig islam, det är att lära sig språket. Det är därför som Imam ibn Hajar och många andra säger hubbul lughat al-arabiyya, kärleken till arabiska språket är från islam. Är från islam. Hur ska du kunna förstå vad är miraklet av Koranen om inte du förstår arabiska språket? Och vi kommer att prata om det i en vers som Allah subhanahu wa ta'ala nämnde här. I alla fall, profeten sallallahu alaihi wasallam säger, när han såg att de drog efter sig en get eller en lam, ett djur som var dött, han sa till dem, لو أخذتم إهابها, om ni skulle ta skinnet av den, om ni skulle ta skinnet av den, så sa de till profeten sallallahu alaihi wasallam, innaha mayta, den är ju död. Profeten säger att den är död. Men de säger till profeten sallallahu alaihi wasallam, innaha mayta. I arabiska språket, att säga det här innaha, det betyder att du vill fastställa någonting i en form av tveksamhet. Yani, de vet att profeten säger, men de tvekar på profeten säger, men han säger till oss ändå ta skinnet av den, och de förstår inte. Så de vill lära sig, så de frågasätter i en lärande sätt. De säger innaha mayta, den är ju död. Så profeten sallallahu alaihi wasallam säger yutahhiruha al-ma'u wal-qurt. Qurt, det är ett träd som jag tog hjälp av min fru, eftersom hon är svensk, så jag frågade henne, kolla vad är qurt på svenska. Så hon kollade i Bulugh al-Maram på engelska. Så hon översatte den till svenska. Det blev akasia träd. Akasia träd, ha? Det här akasia träd, det är det profeten sallallahu alaihi wasallam sa, ni gör den här skinnet ren med vatten och akasia träd, för att de använde det här trädet förut till att härda med. Ja, de använde det här trädet att härda skinnet med, att göra skinnet användbar. Om vi kollar bara subhanallah, så att ni bara njuter av en Koranvers. Sahaba säger till profeten, innaha mayta, den är ju död. Och de använder ordet innaha. Kolla i Koranen hur vacker den är. Om man använder ordet innaha,
inna i arabiska språket i en frågesättande form, det betyder att man vill fastställa någonting. Men om man använder ellet, bokstaven L efter ennet, innaha, det betyder att man vill fastställa och garantera, alltså man vill fastställa verkligen. Kolla i Koranen i surat Yasin. Allah subhanahu wa ta'ala säger: "Wadrib lahum mathalan ashab al-qaryati idh ja'aha al-mursalun." Ge dem exempel när den staden som Allah skickade till dem profeter. Profeter. Vissa ulama säger som Ibn Kathir, men det är någonting som kan vara israelier. Det betyder att vi kan inte säga 100% det är så, men vi kan använda oss av det. Okej? Okay? De säger att det var Antakya. Det som kallas idag Antakya. Det är den staden. Okej? Okay? Imam Ibn Kathir säger det i tafsir Ibn Kathir. Han säger, de här profeten till den här staden, idh ja'aha al-mursalun, idh arsalna ilayhim uthnain, fakadzabuhuma. Allah skickade två, så de ville inte tro på dem. De sa att de var lögnare. Så Allah säger, fa'azzazna bithalith. Så Allah skickade en tredje, en förstärkning. Tre profeter till en stad. Vad sa profeterna? Qalu inna ilaykum mursalun. De sa först vad? Inna ilaykum mursalun. Jag vet att många läser Koran och så kollar de vackra i retorika. Så de här så profeterna så inna vi som de här säger, jag sa inna halamayta, eller hur? De frågar sig till. Så de här säger till dem, vi är profeter. Allah subhanahu wa ta'ala säger, qalu ma antum illa basharum mithluna. De börjar säga till sitt folk, ni är inget annat än ett folk som oss. Wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in. Och den barmhärtiga har inte skickat ner någon. In antum illa takdibun. Ni bara är lögnare. Vad sa profeterna efteråt? Ha? Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Kolla det vackra. Det är det om man förstår bara och lära sig. Man kommer, som Uthman ibn Affan säger, om vi våran hjärta renas och vi förstår den här religionen, han säger man tröttnar aldrig på Koran. Man blir aldrig trött på att läsa Koran. I början, de sa till sitt folk, inna ilaykum mursalun. Vi är till er sända. I den andra, de säger, inna ilaykum lamursalun. För att verkligen fastställa det. Så det här är subhanallah bara ett exempel ifrån den här, det här att de sa till profeten sallallahu alaihi wasallam, innaha lamayta, den är ju död. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam svarade dem, han säger till dem, de gör den yani tahir, de gör den rent att använda vatten och att använda axia träd till att häda den. Så, ulama säger, mina kära bröder och ädliga systrar, om de finns och hör oss, eller de som ska höra oss i framtiden, profeten sallallahu alaihi wasallam säger, är det så, jag ska hoppa över nu lite, är det så att alla sorts skyn användbart, är det alla sorts skyn som går att använda, eller är det, finns det skyn som går inte att använda? De lärda säger, det finns ulama som ahnaf från ahnaf som säger att grisskinnet kan aldrig bli rent. Det finns ulama som säger hundskinnet, den tar också samma princip, den kan aldrig bli ren. Det finns de som säger bara den sorts djur som är ätbar i sånt djur som man kan använda skinnet av den. Djur som inte ätbara kan man inte använda skinnet av den. Men sannoliken är, och det är det som är det rätta och det starka, alla sorts skinn efter att den härdas går att använda. Okej? Okay? Jag vet att några blir frågetecken, några har hört annat, men det här är den starkaste åsikten. Alla sorts skinn efter att den härdas går och använder. Och detta till profeten sallallahu alaihi wasallams hadith, då han sa att
det som är yani djurets skinn i hadisen Ibn Abbas radiallahu anhu, och hadisen finns i Bukhari och Muslim, och det finns hos de fyra imamerna. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger ayyama ihabun dubiq, vilken sorts skinn som helst som hädas går att använda. Så det viktigaste är att skinnet hädas, yani tudbagh. Varför? För att de lärda säger ett dött djur eller ett djur som är slaktad av kuffar. För att ett djur som är slaktad av kuffar, som är inte bokets folk, det räknas som ett dött. Om det är en kristen eller jude som slaktar, då räknas det som ett djur som vi kan äta. Men om han är mushrik, räknas det som ett dött djur eller räknas det som ett slaktat djur? Dött djur. Okej? Så vad är det som händer? De lärda säger, ett dött djur eller ett djur som inte är ätbart, eller ett djur som är slaktat av en mushrik, vad är det som är felet med djuret? Det är att självaste köttet och blodet och så vidare har inte gått ut, eller den har dött eller så vidare. Men vad händer med skinnet? Skinnet, najasan i den, det är inte på grund av att det är självaste skinnet, utan det är på grund av att den är med kroppen. Men när du tar ut den ifrån kroppen och du gör rent den och du härdar den, då går det här som är najasa i den försvinner, och då blir skinnet användbart. Vilket skinn som helst. Användbart till allt. Ja, användbart. Till kläder, skor och sånt. Ja. Användbart. Efter att skinnet härdas, då är det användbart till allt. Men det viktigaste är att det måste härdas och det måste vara i debär. Att den ska renas med att härda den. Nu kan någon säga till mig, jag vill prata om det finns det här med hund, det här med gris och det här med så. Imam Shawkani i sin bok Nail al-Autar, han har pratat mycket väl om det här. Yani. Så det här är den starkaste åsikten, inshallah. Och vi hoppas att vi går efter starkaste åsikt. Inte efter en sorts madhab. Okej? Naam. Det finns ett annat bevis, det är att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, det återberättas från Umran ibn Husayn radiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tawadda min barzatin imra'atin mushrika. Barza betyder det är en skinn grej som är består av tre olika skinn som man gör och lägger vatten i den. Det är skinn. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han använde det, och det var en kvinna som var mushrika. Vad betyder mushrika? Det betyder att hon var avgudadyrkare. Hon var inte ahl al-kitab. Okej? För att när man säger i islam ahl al-kitab, vilka är det? Judar och kristna som har fått injil som är Bibeln, eller Taura som är Tora, och detta böcker urgrunden är ifrån Allah subhanahu wa ta'ala, även om det är folk som har ändrat i dem, men de kallas för bokens folk för att deras grund är det här böckerna. An Anas radiyallahu anhu ta'ala radiyallahu ta'ala anhu qal in qadah أن قدح النبي صلى الله عليه وسلم انكسر فاتخذ مكان الشعب سلسلة من فضة. أنت سلسلة دفين سلسلة أو سلسلة دي سلسلة سميرتس سلسلة من فضة. بروفيت صلى الله عليه وسلم هاد إن سكول ودنهار سكولن دني كليت دم ليف ليت وكلاسة ندبليس على ليت أبنين sprucken, barakallahu fik, det blev en sprucka. Så profeten sallallahu alaihi wasallam använde den här biten som öppnades, han fixade den med silver alaihi salatu wasallam. Så därför de lärda säger att om det händer så här att du använder en skål och den här skålen det öppnas eller det blir så här, så åtminstone man ska inte dricka ifrån den här silverbiten, även om det går att fixa den med det här lilla silveret. De lärda säger, om du har till exempel såna här hushåll som har silver och
men den är inte silver. Du vet sådana som har silver, den är, man kan säga matlig, att den är bara silver i den. Eller en del av den silver kan man använda eller inte. Så de säger nej, man ska avstå. Och detta är den starkaste åsikten. Att även om den här är inte silver själva sidan, man ska avstå ifrån att använda. Även om det är bara silver eller guld som är på ytan av den. Om vi pratar om najasa, vi går över snabbt som ni ser. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, vad betyder najasa? Orenhet. Orenhet. Najasa betyder orenhet. An Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu qal, su'ila ar-rasul alayhi sallallahu alaihi wasallam, vi tar bara de haditherna som är viktiga för oss inshallah. Naam. Profeten sallallahu alaihi wasallam, det återberättas från en sahabi som heter Amr bin Kharija radiyallahu ta'ala anhu qal, khatabana rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimina وهو على راحلته ولعابها وعلى راحلته ولعابها ولعابها يسيل على كتفي. Den här sahabin som heter Amr, han säger att profeten sallallahu alaihi wasallam höll en khutba i Mina, i platsen Mina, och det är Hajj i platsen Mina, och jag höll hans redskap och redskap, djurets saliv rann på mina axlar. Så det är rent. Djurets saliv är rent. Djur som man äter, deras saliv och deras även avföring är rent. Bara så att ni vet inshallah. Och det här med Mina. Mina är den platsen i Hajj som man gör vad? Som man gör vad? Nej, som man slaktar till Allah subhanahu wa ta'ala. Det är därför den kallas Mina. Det är därför den kallas Mina. Och det är därför mannens utlösning kallas för Mani. Varför? Min skydda till indifa. När en man får en utlösning, det går ut fot, eller hur? Det går ut fot och det går ut med kraft. Och det är där platsen, det är mycket blod som spiller i den. Mycket blod som rinner i den. Så den kallas Mina från den här händelsen. Att det är mycket blod som spiller i den här platsen. Och det kommer mycket, det blir mycket blod som går ut. Och när en man får en utlösning, det också kommer ut snabbt. Och det kommer ut mycket, eller hur? Så därför det kallas Mani. Så det är från språket, från arabiska språket. Så detta är också en bra faida som ni kan ta ifrån, inshallah. Naam, nästa hadith kan vi också komma in till det. Aisha radiyallahu anha ta'ala, hon sa att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilu al-mani thumma yakhruju ila as-salah fi dhalika ath-thawb wa ana anzuru ila athar al-ghasl. Aisha radiyallahu anha säger att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han brukade tvätta sin ifrån thawb, hans mani. Mani betyder sperman, eller hur? Profeten sallallahu alaihi wasallam brukar tvätta den från hans kläder och gå ut i salat, och jag ser platsen där han tvättade. Det är fortfarande blöt. I en annan hos muslim, hon säger laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan fayusalli fi. Yani när den är torr, när mani, när sperman är torr, så brukar hon bara göra med sin hand så här, det är fark, och sen hon tar bort så, sen profeten ber i samma kläder. وَفِي لَظٍ لَهُ لَقَدْ كُنْتُ أَحُكُّهُ يَابِسًا بِظُفْرِ مِنْ ثَوْبِهِ. Yani hon brukar, när den är torr, hon brukar göra så här med sitt finger, och sen profeten ber i den. Ulema säger nagel, barakallahu fik, med sin nagel, och sen han ber i den. En man, eftersom vi pratar om olika najasa, en man, han har tre olika situationer. Och en kvinna. En man och en kvinna. Det finns något som heter mani. Det finns något som heter mazi. Mazi och wadi. Wadi. Okej? Mazi och wadi är najis. Mani är inte najis. Även om ahnaf säger att den är najis. Idag har vi mycket emot. Okej? Ahnaf säger, bröderna som följer madhab ahnaf, de säger att mani är najis. Varför? Även imamen Mubarak Furi, han som skriver Rahiq al-Makhtum, han är muhaddith som ni vet, han tar åsikten att den är najis. Han säger vad?
Han säger att profeten sallallahu alaihi wasallam, Aisha berättar ju att om den var blöt, hon tog bort den med vatten. Om den var torr, hon tog bort den med att skrätcha platsen. Och en annan faida jag vill ge er inshallah, bröderna som förstår arabiska och ni som inshallah håller på att lära er också, thawb. Al-thawb för lugha al-arabia la yu'na bihi al-qamis. Hon säger, jag brukade ta bort den från profeten thawb. Om ni tänker nu, vad är thawb? Vad är thawb? Om jag frågar Sazolid. Aywa, bas, ish wa thawb? Thawb. Dakhil fi kullu. Thawb i arabiska språket, det betyder allt som man tar av sig och tar på sig igen. Okej? I språket, i lugha, det är inte thawb bara kamis. En kutra kan vara thawb. En kamis kan vara thawb. En sirwal kan vara thawb. Okej? Så när hon berättar om profetens kläder, alayhi salatu wassalam. Okej? Så i arabiska språket, och detta är en bra faida att veta, så att när ni hör i fiqh, när ni läser i fiqh och ni hör thawb, ni ska inte tro att det handlar bara om en kamis. Det kan handla om imama, det kan handla om byxorna som är silwal, det kan handla om det som profeten har ute och det är thawb. Okej? Så, om vi pratar om de här tre sakerna, så de ulama som är som ahnaf eller som följer dem, de säger att eftersom profeten sallallahu alaihi wasallam, hon tog botten när den var blöt, när den var torr, hon skrätschade botten, så det betyder att på något sätt ska man ta botten i alla fall, så de säger det är najis. Men de andra ulama säger, hur kan man säga att det är najis? Och Allah subhanahu wa ta'ala säger, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ. Allah säger i Koranen, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ. Vi har gett Adams barn, eller vi människor, Allah har gett oss en stor plats. Allah subhanahu wa ta'ala har gjort oss yani en ädel plats. Eller hur? Så de säger, det kan inte vara grunden till oss i najasa. Yani, ska vara en grund vara najis? Ha? Har inte Allah subhanahu wa ta'ala sagt att vi skapade av det här vattnet? Nej. Ma in dafiq yakhruj min bayn as-sulbi wat-tara'ib. So Allah subhanahu wa ta'ala säger att vi skapade från mannen och kvinnans vatten. Så hur ska vi säga att det är najasa, så våran grund är najis? Och Allah säger att han höjer upp oss. Det är därför ulama säger, när man tar bort det är så som man tar bort snor till exempel. Det är bara för att yani litanzih. للتنزيه. من خلف استمانيا أرنت نجس. خير عصمة. خير إن شاء الله. إن شاء الله. وردت آر إن شاء الله يعني يا دين سوات يا فلير المذهب المعين. يعني يبتود أن ستاركس أوسكت إن شاء الله. سوني في شتورمي. سو إن شاء الله نادي يلر مني دن أرين ودن أرنت سموتسك. نادي يلر مذي أكودي دي آر najis. Profeten sallallahu alaihi wasallam, de återberättar, vi kan ta hadisen från Wajiz om det här. Om Ali radiyallahu anhu arda, han säger, Ali radiyallahu anhu sa, an Ali qal, kuntu rajulan madda'a. Jag var en man som får mycket madi. Okej? وكنت استحي ان اسال النبي صلى الله عليه وسلم لمكان ابنته يا خمس ادبرتا في بروفيتن فرت هانس دوترز بلاس فروم مي. اوكي فامرت المقداد ابن اسود صياصات المقداد ابن اسود ان صحابي يعني جو فوق دي بروفيتن ام انها بروبليم ما ده بس كما يارا تيف سو يعني فسأله سهان فروغ دي بروفيتن عليه الصلاه والسلام فقال يغسل ذكره ويتوضا. Han ska göra ren sin organ och han ska göra vadå. Okej? Så det är att man måste göra ghusl ifrån den. Inte ens måste att göra vadå, men det är bättre att göra vadå. Okej? Så, mazi, vad är mazi? Mazi, det är ett lager, ett ämne som går ut från mannen eller kvinnans könsorgan speciellt efter någonting man tänkte på eller när man är
till exempel någonting man ser eller någonting man gör. Till exempel vi säger att du pussar och kramar din fru och allt det där och du rör henne och så, men du gör inte det sista. Så du kommer upp till en sån nivå så du kan få mazi. Okej? Du kan få mazi. Okej? När det gäller mazi och wadi, vad är wadi? Wadi, det är ett vigult varmt vatten som går ut från mannen eller kvinnan innan urinet. Så därför ulama säger, det finns vissa människor som får det här med mazi, speciellt mazi, som kommer när man tänker eller någonting, så hela tiden de får svass. Hela tiden han går till toaletten, han kollar. Hela tiden han tänker, nej, det har kommit ut något. Så här. Eller hur? Det finns, wallah, det är inte skoj. Det finns. Så därför ulama säger, du gör rent, du tar lite vatten, du gör så på platsen och du går ut igen. Om du känner någonting, det är vattnet. Det är vattnet, det är inget annat. Okej? Okay? Så det ska inte vara så att man får svas och rullar hela dagen ut och in toaletten. Yani. Eller hur? Det är problem om du går till spårvagnen. Du ser saker hela tiden. Sen kommer hela dagen stötta. Naam. Khair inshallah. Barakallahu fikum. Naam. Så i alla fall, det här i mani, till skillnad ifrån mazi och wadi, det som är mani, man måste göra vad? Ghusl ifrån. Varför? För att mani som är sperma, det går inte ut från människan utan shahwa. Förstår ni? Yani, mazi och wadi kan hända utan shahwa, utan lust. Men mani, antingen du är i akt med din familj, så får du mani, så får du sperma, eller så sover du och du ser någonting, eller du ser inte någonting, du måste inte se någonting, men du vaknar, du har fått läckage, det här, det måste också göra, eller, nej, det är sant, eller, så är det så, al-iyadu billah, att göra fel, att någon använder, det här är din, så vi lär oss, om någon använder även sin hand, eller så, det är haram, men även det kan orsaka vad, kan orsaka att man inte går ut, det är därför Allah subhanahu wa ta'ala säger, والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فمن ابتغى وراء ذلك han som använder andra metoder att få ut mani, فأولئك هم العدو. De här människorna, de har ut orättvisa. Att använda vilket sätt som helst att få ut mani, det är haram, förutom när det är med sin fru eller så vidare. Annars man kan inte få ut på annat sätt. Så därför, mani, det krävs ghusl, och vi kommer prata om det när det är dags för ghusl. Men i alla fall, det är den som man måste göra ghusl ifrån. Man måste tvätta av sig hela kroppen. Ta'mimul jasad bil ma. Man måste göra hela kroppen med vattnet innan man kan vara ren ifrån den situationen. Men när det gäller mazi och wadi, det är så att det kan hända utan shahwa, men det räcker bara att man gör rent sig själv och göra wudu och så vidare. När det gäller våra systrar, speciellt våra systrar, så ulama säger att en kvinna, om hon känner av en kallt, alltså någonting blöt, så ska hon direkt gå, göra rent sig och sen gör wudu och ber. För att det finns kanske vissa systrar som inte förstår att nej, det här är ingenting, eller det här är så, nej. Ulama till och med säger, en kvinna kan få det här mer än en man. Så därför, oftast om en syster, om hon känner att hon är att det är lite blött där nere, på vilket sätt som helst, det är bara att rena sig i platsen och sen göra wudu och be. Men hon behöver inte göra ghusl, förutom som mannen. Om det är så att man är med sin man, eller om man drömmer någonting, nej, så här. Och när det gäller också gifta par, jag säger det för att el-maqam, yani maqam dhalik, gifta par, det är inte måste att det kommer mani. Det är inte måste. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, idha altaqa al-khitanani wajaba al-ghusl. Så det är inte så att folk ska tro att han är med sin fru, men det har inte hänt att han har slutbodat eller fullbodat akten, så han tänker nej, jag behöver inte göra ghusl. Eller hon tänker nej, det behöver inte göra ghusl. Bara jag vadå, gå till mässigt.
Nej. Om personen, om mannens könsorgan möter kvinnans chitan, som kallas på svenska, jag vet inte på svenska, chitan. Jag vet ett ord, men jag vet inte om det finns något finare. Om mannens könsorgan, inshallah det här är din så ni förstår, om mannens könsorgan, hans ismo el اللي هو راس الذكر بالسويدي كلمه كده طبيه heter glans. Om mannens glansspets ollonet möter kvinnans eller hur klitoris, så läppar möter kvinnans läppar, ghusl är wajib. Okej, det betyder att det är wajib för de två att göra vad? Ghusl. Bara om det händer en gång, khalas. Det kom så långt, det ska göra ghusl. Och det här är väldigt viktigt. Och det här är din. Det här är din. Det finns, subhanallah, jag läste en fatwa av en sheikh, han berättar, och det är muslimer som lever i dagens läge. Han berättar om ett par där systern förstod inte att när hon gör ghusl, hon måste tvätta sitt huvud. Så hon gör rent hela kroppen ända till halsen och hon går ut från duschen. Nej, det kanske låter roligt, men det här är sant. Det här är sant. Så därför när vi pratar så här, för att vi ska lära oss inshallah ta'ala, att om kvinnan och mannen en enda gång, hans organ möter hennes organ och kommer så långt till läpparna, inre läpparna i läpparna och mannens ollonet, khalas, de ska göra ghusl. Utan något hinder emellan. Vad menar du? Nej, om de har underkläder, han kan aldrig komma fram till khitan. El khitan, yani huwa al makan al dakhili. خلينا نعدي. بارك الله فيك. Okej, inshallah. The author berättas från Abu Samh radiyallahu ta'ala anhu, qal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yughsalu min bawli al-jariyati wa yurashu min bawli al-ghulam. Profeten sallallahu alayhi wa sallam säger, när det gäller bebisarna, vi pratar om najasa och hur man tvättar sig, när det gäller najasa och det är en liten spädd barn som en flicka eller en pojke, profeten sallallahu alaihi wasallam säger, om det är en flicka som urinerar på dig och hon är liten, hon har inte ätit, så måste du tvätta den här platsen. Men om det är ett barn som är pojke, profeten sallallahu alaihi wasallam säger, det räcker bara med att skvätta vatten på hans plats. Och detta är Allahu ta'ala a'lam. Och ulama säger, det kan vara på grund av att jag berättade för er, att kommer ni ihåg när jag sa till er att najasa är tre delar? Najasa är tre delar. Mukhaffafa, muthaqqala och mu'tada. Najasa är tre delar. Det finns najasa som är mukhaffafa, lätt najasa. Lätt som vad? Som barnens spya som inte har ätit. Eller barnens urin. Det här lilla spädbarnet. Mu'tada är som vad? Som den här lilla flickans också, att det hela tiden kan hända, eller när du går på toaletten och kissar. Muthaqqala, en najasa, en orenhet som är tjock, som är fet, som är stor, som vad? Som till exempel hundens saliv. Det här betyder en tjock najasa, eller hur? Så detta lär vi oss inshallah ta'ala. Jag vill faktiskt hoppa över härifrån, för han börjar på wadu och jag vill inte börja på wadu idag, så jag ska ta snabbt och nämna till er några saker som finns i den här boken, som också är väldigt viktigt att vi ska lära oss. Okej. Den här läda, han heter Sheikh Said Abdul Azim Badwi, må Allah subhanahu wa ta'ala ge honom belöning. Han är från Egypten och han har skrivit den här boken i Wajiz, och den här boken är en väldigt fin bok, och där har han förkortat och tagit de starkaste åsikter i hela fiqh. Så sheikhen säger att det finns saker som vi ska lära oss som är najis. Bawlul adamiyya wa ghaiti,
en man eller en kvinna eller ett barn som har börjat äta och så vidare, han säger deras urin och deras avföring, det är najasa. Mazi och wadi, vi sa att mazi var den som kommer efter ett tanke eller någonting man ser eller någonting man sa, så att, eller man håller med någonting, så man får mazi. Wadi, det är det här vattnet som är gul som kommer innan kiss, som vi sa att de två är också najis, och man tvättar sig ifrån dem, man eller kvinna, genom att man tvättar platsen och sen man gör wudu. Och sen det som är avföringen av det man inte äter. Okej? Okay? Avföringen av det man inte äter, en hunds, förstår ni? En hunds bajs eller så vidare. Såna här saker är också najasa. Kvinnans damul hajd, kvinnans mäns blod, det är också en del av najasa. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han har lärt våra systrar att tvätta sig ifrån dem. Men vi ska prata om ghusl sen, hur de ska tvätta sig. Men när det gäller själva den, hur ska en kvinna göra om det kommer den här sorts najasa på hennes kropp? Profeten sallallahu alaihi wasallam, han sa det första hon ska göra, det är att hon ska skrätcha bort det, om det, eftersom det är blod som kan vara tott. Hon ska skrätcha bort det. Sen efter att hon har skrätchat bort det, hon ska försöka att fylla vatten i platsen och verkligen liksom tvätta av den. Och sen tredje saken, det är att hon ska hälla vatten på den, och sen hon ska använda det här klädplagget även om färgen finns kvar. Även om färgen finns kvar. Det här är jätteviktigt. Vi ser att en syster, hon har underkläder. Och de här underkläderna, de råkar komma på den menstruationsblod. Ska hon kasta underkläderna? Nej. Vad ska hon göra? Om det är så att hon har gått, hon har inte märkt någonting, sen hon märker det. Först, hon tar bort den här blodbiten. Sen, hon tvättar den med vatten. Sen hon häller vatten på platsen. Så hon har gjort rent aynin najasa. Hon har tagit bort självaste najasa. Efter det, om det finns, färgen har ändrat på underkläderna, spelar det någon roll? Nej, det spelar ingen roll. Den är ren och hon kan använda det. Efter detta kan vi lära oss också att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har även sagt hundens saliv, som vi vet. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har pratat om det döda djuret också. Att det som gör det rent, det skinnet till exempel, det är att man härdar det och använder, som vi sa, de ämnen som profeten sallallahu alaihi wasallam nämnde. När det gäller det som är dött, som är tillåtet för oss, det är fisk och det är gräshoppor. När det gäller blod som är tillåtet för oss, det är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har också sagt till oss, att det är lever och mjälte. När det gäller döda djur som inte ingår i najasa, det är alla sorts djur som inte har ett blod som rinner i kroppen, som vad? Som myggor, som myror, som flygor, såna här sorts djur. Profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt att de orsakar inte najasa om de hamnar i vattnet till exempel. Okej? Okej. Snabbt bara inshallah, jag hoppas att ni inte tröttnat. När det gäller hur man tvättar av sig ifrån najasa, olika sorts najasa, olika sorts orenheter. När det gäller skinnet, profeten sallallahu alaihi wasallam sa att man ska härda det. När det gäller hunden, profeten sallallahu alaihi wasallam sa 7 gånger, den vars första gång av dem ska vara med sand. När det gäller kvinnan och hennes kläder ifrån menstruation, det är det jag berättade nyligen. När det gäller om en kvinna, eller inte en bror, för att en bror ska inte ha så långa kläder, men en kvinna, om hon har långa kläder och de här kläderna råkar gå på, hon råkar gå vid platser där det är orent, hur ska hon göra rent de här kläderna? Ska hon bara gå in till masjid, eller måste hon göra rent sin under, där längst ner av klänningen till exempel, eller abayan? Profeten sallallahu alaihi wasallam har lärt om Musalama att han sa till henne, yutahhiruhuma ba'da. Yani, när hon går och hon går olika platser, självaste jorden renar hennes kläder. Och jag sa till er när det gäller det här med den lilla pojken eller flickan som inte har ätit än. Och jag sa till er hur man renar sig ifrån madhi genom att vi sa att tvätta platsen och sen att man gör wudu. När det gäller att använda skor. Det går i olika platser.
Och det kan hända att de här platserna som du går i, att du träffar på något som är najis. Hur ska du göra? Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han sa: "Innama yujzihu min profet sallallahu alaihi wasallam sa: Naam, idha jaa ahadukum al-masjid, om den vars person of er kommer till masjid, falyaqlib na'lahu walyanzur fi." Det här är också en sak som många av oss inte gör. Profet sallallahu alaihi wasallam säger: "Om ni ska komma till masjid, så att ni ska kolla på eran innan ni går in i masjid, ni ska kolla på eran underdel av skorna." Okej? "Walyanzur fi. Fa in ra'a khabathan falyamassahu bil ard thumma yusalli feehima." Om han ser att det finns någonting orent, någonting najis, någonting smutsigt, han ska bara göra det med marken, jämna det här, att göra det rent, och sen han kan be i dem. Alltså det går och ber i själva skorna om de är rena. Okej? Okay? Men såklart, vi har nu mattan så dit så att alla ska komma hem med skor här i Jum'a. Det blir sen. Nej. Sen det finns saker ifrån fitra, bröder och systrar. Det finns saker som muslimer som vi gör som kallas sunnan al-fitra. Det betyder det är sunna som är av vår natur som människa, renhet. Vilka sunna är det? Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam av Abu Huraira, han säger khamsun min al-fitra. Det finns fem saker som är en del av vår natur, av vår renhet, av vår natur. Vilka är det? Det första är al-istihdad. Vad är istihdad? Det är att man tar bort håren som är i sin, till exempel könsorgan, man eller kvinna. Och det finns en sägelse som säger varandra 40 dagar. Okej? Okay? Wal-khitan. Khitan betyder för mannen att han omskärelse. Och om det behövs för kvinnan på det islamska sättet, inte det sättet som folk gör som är haram. Wal-khitan. Wa qass al-sharib. Qass al-sharib, det betyder att man ska förkorta mustaschen så att det är verkligen så, eller härifrån det går så här. En sån muallim grej ska man inte ha. Okej. Okay. Natf al-ibt. Att man va? Plocka håret under armarna. Och egentligen från sunna att göra det med handen. Med handen. Inte med maskin. Okej? Okay? Så ni kan tänka, mashallah. Vissa är handen. Dra. Sakurlalad. Okej. Mashallah. Okej. Och taklim al-adhafir. Och att man naglarna. Och det är faktiskt sunna, yani, att man gör varje jumma. Varje jumma, du kollar dina naglar, de är bra, du fixar mustaschen. Okej? Okay? Sen finns det extra hår i kroppen. De lärde sig om det här extra håret. Det som Allah har talat om, det är det man ska ta bort. Könsorganet. Okej? Okay? Under armarna. Mustaschen. Det är det som Allah har talat om. Men det finns hår i andra platser. Det finns hår, folk som har hår här i bröstet, magen, folk som har en bror han gör så här. Folk som har så olika hår. Det här andra håret, vad händer med det? De lärda säger det som Allah subhanahu wa ta'ala har inte talat om någonting i det, det är frivilligt. Om man till exempel tycker att det är för mycket, man vill minska eller någonting, man kan enligt islam. Okej? Okay? Men ni gör som ni vill. Okej. Khair inshallah. Det finns en annan hadith där Aisha radiyallahu anha, hon återberättar en annan än Abu Huraira. Aisha säger 10 saker ifrån fitra. 10 saker ifrån den islamska naturen och renheten. Yani. Hon säger qass al-sharib, att minska på mustaschen. I'fa al-lihya, att man släpper skägget. Det här med skägget också ulema har pratat. Är det så att det ska vara skägget eller bara att man ska ha skägg? Den starka åsikten, det viktiga är att ha skägg. Att ha skägg. Sen när det gäller hur långt det är från sunna att man släpper hela den. Men att ha skägg, det är det som är viktigt. Det är det som är viktigt. Wassiwak, att man använder miswak. Och man istinshaq al-ma, att man släpper in vatten in i sin näsa. Och det finns en hadith där profeten sallallahu alaihi wasallam säger: när ni vaknar, ni tvättar av era händer. Och sen
Ni släpper vatten i era näsor och ni rensar den för att shaitan, han lägger sig på människans khayashin. Här ligger shaitan. Så det är väldigt omtyckt att man, så fort man vaknar, man gör sina adkar, man tvättar sina händer först. Och profeten sallallahu alaihi wa sallam säger, ingen vet vad hans händer har varit när han har sovit. Är det? Så det är väldigt viktigt att man tvättar av sina händer först. Och sen man gör det här att man släpper vatten in i sin näsa och släpper ut smutsen där. Och sen säger profeten sallallahu alaihi wa sallam, och man ska minska på sina naglar. Och ghaslil barajim, och man ska tvätta mellan händerna och så vidare och fingrarna. Och natfil ibt, fortfarande det finns att man ska ta bort håret som är under armarna. Och halqil ana, och man ska ta bort könshåret. Och intiqasil ma, yani istinja, och man ska tvätta sig med vatten när man gör när man är i toaletten. Fast det är inte ett måste med vatten. Det är inte ett måste, vi kommer komma till det när det är dags. Okej? Okej. Sen finns det saker som är... Om jag bara avslutar med att säga det här, sen avslutar jag. Siwak. När kan man använda miswak? Miswak, såklart man kan använda när som helst. Men när det är omtyckt. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han sa, när man gör wudu. Hadisen av Abu Huraira, profeten säger, laula an ashqa ala ummati, hade jag inte velat bara att underlätta för en umma, jag såg att det var svårt, jag skulle be dem, jag skulle tala om för dem att använda miswak vid varje wudu. Och profeten sallallahu alaihi wasallam sa, även vid salah. Profeten säger, om det hade varit inte bara varit svårt för min umma, eller jag hade svårt för dem, jag hade beordrat dem att använda miswak vid varje salah och vid varje wudu. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger också två hadiser, en wudu en salah, yani. När man läser Koran, profeten sallallahu alaihi wasallam säger, det här är en fin hadith, subhanallah, och det är en hadith som är sahihun li ghayri. Profeten säger, innal abda, den vashanaren, idha qama yusalli, om han går upp för att be, atahu malak, kommer en ängel till honom, allavi, faqama khalfa, så han är bakom honom, yasma'u al-Quran, ängeln kommer och lyssnar på Koran, wa yadnu, och han fortsätter att komma nära, wa la yazalu yastami'u wa yadnu, och han fortsätter lyssna och komma nära, hatta yada'u fahu ala fa, tills han lägger sin mun vid din mun. Varje gång du läser Koran och du ber, speciellt i qiyam al-layl, den här hadisen är nämnd i olika böcker i qiyam al-layl. Okej? Fala yaqra'u aya illa kanat fi jawf al-malak. De läser inte en vers förutom den hamna i ängens mun. Så såklart, om du har sovit och du vill be qiyam al-layl, du ska inte komma där och din mun, mashallah, vi har sovit lök, du åt kväll. Ha? Det dödar alla i huset. Såklart änglarna, profeten sallallahu alaihi wasallam säger i hadith, profeten sallallahu alaihi wasallam säger, änglarna skadar sig, alltså i lukt och sånt, av det som människan skadar sig av. Yani det här med lukter och så vidare. Så såklart, du ska inte låta den här ängeln komma och sen han lägger vid din mun. Allahu akbar. Kanske nästa gång han inte kommer nästa. Astagfirullah. Och även när du går in i ditt hus, profeten sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiallahu anha blir frågad, vad brukar profeten göra? Det första han gör, det första han gör när han kommer hem. Så Aisha sa radiallahu anha, ayu shay'in kana nabiyyu yabda'u bihi idha dakhala bayti qalat as-siwak. Det första han brukar göra, miswak, när han går in sitt hem, subhanallah. Det här, han vill vara sin bästa mot sin familj. Det första han gör miswak sen han kommer in i till sin familj. Och under qiyam al-layl. Och när man ber nattbön, det är också väldigt viktigt att använda miswak. En annan sak som är oomtyckt, det är när man har vita hårstrå, att man drar bort dem. Att man drar bort dem. Detta är oomtyckt. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt att vi kan ändra från sunna våran vit med vad? Med att använda hinna, det här ämnet hinna och kitan.
Ja, det finns olika ämnen som man använder som kan göra att håret blir antingen rött eller mörk, nästan som brun, lite mörkbrun och så här. Men inte att du ska göra den helt svart. Svart, det är förbjudet. En person som har vit hår, han ska inte ändra till svart. Men profeten har sagt, det är omtyckt. Han sa alaihi salatu wasalam, judar och kristna, de ändrar inte sina vita hår. Så ändra eran vita med det här, att man använder det här ämnet, man ändrar det så att det blir yani det här andra färgen som är nästan som brun, mörk, röd. Så här, det är tillåtet att använda i islam, men det är inte tillåtet att använda helt svart. Profeten till och med har sagt att den som gör det, han kommer inte att känna lukten av Jenna, den som ändrar sitt hår så att han blir helt svart i sitt hår. Så inshallah, nästa gång vi pratar snabbt om adab för toaletten och att man gör så man går till sin överföring och så vidare. Och sen efter det så pratar vi om wudu. Och det är därför jag ville bara gå snabbt idag. Och om det har varit något rätt från Koran och Sunna, och om det har varit något fel, det är från mig och från shaitan, och Allah subhanahu wa ta'ala och profeten är rent fodda ifrån det. Jazakumullah khair för att ni lyssnar, och må Allah subhanahu wa ta'ala belöna er. Fortsätt nästa gång inshallah.